Borlänge! Ska vi springa? Klassjoggen 2019 här i Borlänge. Det är den fjärde upplagan. Fantastiskt väder igen. Det handlar om integration. Det handlar om rörelse, glädje. Det handlar om att fira skolstarten. 4300 ungdomar kommer att vara med i Klassjoggen i år. Högt över här. Ja. Det är lugnt. Ja, de är bra. Vi har många bra talanger. Det ska bli kul att se dem i framtiden. Barn och härlig stämning. Skräp i Borlänge.